allesammans och välkommen till en ny video. Idag ska jag göra mitt setup 2017. Och nu kanske man ska ha lite mer coolare så kan jag sätta på den nu. Så setup 2017. Här är min stol. Den är lite liten men det var så bra ändå. Och här har vi tangentbordet. Och nu släcktes den. When you try your best but you don't succeed. Så nu tänds det är ett Black Widow. Och det jag tycker är bra med det här, är att om man här är till exempel den här, så kan man dra ner den och nu står han liksom så här. Så som om ni försöker inte se någon skillnad, men om vi gör så här, nu ser ni, dra ner dem här, så är det bara platt ner. Och det vill bara man inte. Och det, jag tycker att det är lite sämre. Så jag gör så. Så är det för att ni inte ser, men det är skitsvårt att filma. Alltså jag var inte så van att filma. Tjejen på det heter Black Widow. Det lyser tyvärr bara grönt, men jag bryr mig inte faktiskt så mycket om hur färgen lyser eller något sånt. Jag bryr mig inte. Och musmattan är liksom, den är en helt vanlig. Ibland kan det vara lite röra på sig. Fast då är det bara att sätta tangentbordet för den. För då kan det inte röra sig. Och sen här har vi, nu det är lite glapp i hörlurarna, så tyvärr så lyser inte de. Ibland gör de det och ibland gör de inte det. Och här är då, ja. Sen brukar jag ibland kolla ut i fönstret här. Det är typ det. Sen har vi datorn, din Taurus. Och det här jag stämmer på skitmycket. Hörlurarna som så här krinktar, eller vad ska man liksom säga? De, alltså de är titta, det blir så här dåligt med om de går lite sönder där och så. Och det är jättedåligt. Men det gör inget, de funkar ju fortfarande. Förutom att den då lyser inte aldrig typ. Men den är bra. Det är bra ändå. Musen är en skön. Jag kan sätta mig lite längre fram. En skön mus. Den man kan göra så. Då blir den långsam. Som jag tycker röd. Så blir det lite snabbare. Så kan man så här ändra så. Och sen har man lite så. Jag kommer inte. Jag vet faktiskt inte när var den här kommer ifrån. Eller så. Ja, det är typ mitt setup. Jag vet inte om jag har glömt något. Jag tror inte det. Ursäkta mig. Sen, ja, vi kan väl gå under det här lite. Ja, det är inte så mycket här. Och sen har jag lite högtalare. Ah, där är en högtalare. En riktigt stor. Och där har jag också en. Och där är en. Så det är typ mitt sätt att vi kan gå bak. Och sen kan vi ta fram stolen. Det är typ så här. Just det, skärmen. Är din Acer. Ja, den är riktigt, riktigt nice. Så
Det här var allt för denna videon, så ses vi i nästa video. Hej då!